Vad är det du har kommit till? Ja, du satt i pausen här och du sa att du inte gillar X-Factor. Nej, men jag tycker inte X-Factor håller måttet på något sätt, för det finns inte tillräckligt många bra artister totalt i Sverige. Vi kan inte fylla varenda program på det sätt som man har trott. Alltså. Vi slutade Idol, det blev ingen förra året där heller, det blev en halvkändis. Jag tror inte det finns någon på X-Factor som kan bli en stjärna. Möjligtvis en rappan, men han hade förmodligen blivit det ändå. Mm-hmm. Tror du att det kan vara en nackdel för artister att vara med i sånt där? Nej. Och vinna en sån. Nej, inte de artisterna, tror jag inte faktiskt. De som det skulle vara nackdel för, inte mig i det här sammanhanget. Nej, de har räknat ut det från början. Vi kan se ett undantag då. Linnea Henriksson har ju skapat sin egen karriär. Hon var lite jazztjej, var med i Idol, kom inte speciellt bra. Har lyckats faktiskt komma ur Idol och göra sin egen karriär. Alltså tvätta helt av sig det som... Ja, precis. Okay. Alltså Idol är ju karaokeprogram och det är ju X-Factor också. Ja. Det är ju det. Ja. Jag tycker det finns... alltså förnedringen är ju en del av det. Att man tar in sopor medvetet och bara för att ha som en underhållningsgrej. Absolut. Det mest förnedrande dock av alla de här, kommer du ihåg? Det måste du komma ihåg. Det här programmet där vuxna människor stod och imiterade artister som gick i Sikta mot stjärnorna heter det, som gick i fyra. Ja, men det har varit inte det, lite, jag fick ångest av att se någon kanske 40-45 års åldern stå och säga jag är John Lennon. Är inte det lite läskigt? Jo, det är pinsamt. Man driver med folk på det sättet. Alltså. De tror ju tyvärr att de är stjärnor de här och lever sig in i den här rollen till och med. Det bygger på något vis på att man ska se besvikelsen som en underhållning. Jag har ju sett så många. Jag har ju älskat de här. Det fanns någonting som hette Bättre sent än aldrig en gång i tiden på radion. Ja. Och det var ju sån här stolla. Jag jobbade ju med många utav dem. Rock Ingvar och Ture Wolf. Fanns det inte en värme i det? Jo, det fanns det. Och han som läspar och han kunde 7 låtar så han körde den där sunda hela veckan lång. Och ville man ha en låt till så körde han måndag hela veckan lång. Det var ju jätteroligt alltså, men det var ju lite skobig. Men det 180. Var som han, vad heter han? Elvis? Ja. Men han kom du vet på. Vem jag menar? Ja, jag har gett ut hans skivor. Vad heter den? Ja. Du står ju stilla i huvudet. Ja, jag vet. Fan. Du vet, tyvärr, när han upptäckte att han inte kunde... Han som hittar på egen engelska. Ja, men jag vet det. Men jag vet vem det är. Jag har gett ut hans skivor. Jag kommer inte ihåg. Ja, det blir förbannat. Jag får ta det där goggeln. Men du, lyssna här. Ja. Jo, han kom ju på att han inte kunde sjunga sen. Då blev han ju nästan knäckt. Alltså. Han trodde ju att han kunde sjunga. Ja, för det var aldrig någon som sett till att han inte kunde gå. Nej, men folk gillar ju hans sätt att göra grejerna. Det hade Eilert Pilar med. Jag tycker han var skitkul. Jag träffade honom flera gånger. Ja, det är klart han var rolig. TV-programmet. Jo, men han tog det på fullt allvar. Alltså, han är verkligen in för det. Men tyvärr så var det ju fruktansvärt dåligt och det var så dåligt så det var roligt. Ja, det var roligt, men det fanns också någon slags värme i det, för det var ingen som hånade ju, utan folk tyckte det var kul. Nej, men alla de där som vi hade en gång i tiden, du vet, det fanns någonting som heter Dambergs 4 här i Stockholm. Ja, det kommer jag ihåg. Och det var ju sånt. Det var men det ju var en sån talangtävling. Precis. Fast det var med en stor portion humor och fruktansvärt värme i, va? Vi hade en gång en kille som skulle köra vad heter han uppe i skogen där uppe. Gulle gullan koko. Ja, han kunde inte lära sig texten. Så vi hade stora skyltar och visade upp första, andra, tredje versen. Ja. Då flyttade ju de här hela tiden. Så det fanns ju inget sammanhang i versarna. Alltså det var ju så fruktansvärt roligt. Gjorde ni det medvetet? Ja, det är klart vi gjorde. Ja, ja. Men det var ju fruktansvärt roligt. Men det var ju synd om det. Ja, ja. Men han hängde med hela tiden på skyltarna. Borde inte tid att återuppliva något sånt? Ja, men det är mycket jobb. Man ska göra på en scen då. Ja, alltså. Det är så jävla roligt. Jag försökte gjort ett sånt där tv-program. Jag hade ett sånt förslag. Gert Fylking och en kille som kallas Svindlasvasse, som är lite artistagent i lite lägre nivå. De hade något faktiskt på en krog här, Lilla Maria heter den. Det är ju där det här fina Benny Anderssons hotell ligger nu på. De körde det. De hade en budget på 2000 per kväll. Men då var det ju folk som, och publiken fick häckla och så här, men det var en stor portion humor och värme. Gula gubben till exempel, du vet. Ja. Jag menar, jag hade ett sånt förslag. Honom såg jag ju kanal på TV3. Han var med där i Fokas, jag såg det också. Jo, men alltså, jag hade ett sånt programförslag. Aldrig för sent.
Nej, just det. Men har du sett det som var upprinnelse, som är originalformatet som de sen, som han den här britten gjorde Idol av, och sen X-Factor, det är ju samma som Idol. Ja, det vet jag. Men det hette ju The Gong Show. Ja, jag vet. Känner du till det? Ja, gick ju 20 år eller någonting. Men det i USA. Fanns ett i Holland. Det var ju med humor. Ja, visst. Men det fanns... de hade en vinnare varje kväll, ja, och de fick en stor check. Och jag vet. Men det fanns ett sånt här format i Holland som körde, som vi tittade på. Ja. Och det blev ju sån jävla liv alltså på detta, för att de ansågs bli lurade, för de kunde inte sjunga, och de hade ju förbättrat i slutet på programserien, så hade de ju förbättrat väldigt mycket och använde teknik för att ta bort det värsta. Jaha, okay. Så det blev ju ett jävla... Så de piffade upp kvaliteten då med tekniska hjälpmedel. Ja, visst, så det blev ett jäkla liv när det blev avslöjat att de var så bra som de hade angett då. Ja. Du, nu ska vi ha nyheter.